Den är min. Nej. Nej. Jag kommer klippa om morrhåren på honom om du håller på så här. Nej. Vad ska du göra med den? Kan du fylla den i munnen där? Du vet att du blir glittrig i rumpan nu när du sitter där. Vad du gör med den? Om du ursäktar så skulle jag behöva se lite grann. Jag har fått väldigt fin hjälp att göra korten i år. Det är det ena han har hjälpt mig med. Och här kommer det andra han har hjälpt mig med. Han är lite glittrig i pälsen. Men det är ju snart tjut, så varför inte? Mm. Du är fin, Pia. Och du är fin.